Allting från olika håll. Ja, ingen vidare försvar tycker jag. Du har sagt någonstans att livet ger dig uppslag, vardagens små händelser inspirerar dig. Stämmer? Har jag sagt det? Ja. Ja, det är bra sagt. Du är stor, stark, dum, sentimental, poetisk och snuskig. Ska du ha en snyting så du stod och dog. Men det är jag med den på. Att gav jag dig en snyting, då fick du väl världens bästa uppslag av det också. Skrev en hel revy om vardagskylpotta. Därför får du ingen snyting. Du kan hitta på någonting själv för en gångs skull. Hämta inga uppslag ur mitt liv, för då klappar jag till det. Ta ut den här klumpen därifrån att man slipper se. Låt skägget växa inåt på det och kväva det. För